Ska vi prata om impuls. Vad är en impuls? Jo, om vi har en konstant kraft F som verkar under tiden T, så ger det impulsen I är lika med F multiplicerat med T. Och då ser vi då att eftersom kraften är en vektor, så är även impulsen en vektor. Och enheten kommer vara i newton sekunder, eftersom kraften mäter vi i newton och tiden i sekunder. Man kan även åskådliggöra en impuls grafiskt med ett så kallat krafttiddiagram. Så om vi ritar upp ett sådant diagram. Det var då kraften på ena axeln, tiden på andra axeln, och sen har vi då någon sorts kurva som beskriver hur kraften varierar med tiden. Det vi då markerar här, den area vi markerar, är impulsen. Vilket med att arean under kurvan i en FT-diagram ger impulsen. Så här är då impulsen mellan de här två tidpunkterna. Sen kan det vara så att vi känner till hur kraften beror av tiden. Det vill säga, vi känner till funktionen. Om funktionen F av T är given, kan impulsen bestämmas med hjälp av en integral. Helt enkelt att vi tar ut integralen av våran funktion vi integrerar med avseende på t mellan två stycken tidpunkter, ja då får vi då impulsen mellan de två tidpunkterna. Så impuls kan vi se som att det är då produkten av en kraft som verkar under en viss tid. Impuls kan även bestämmas med hjälp av ändringen av rörelsemängd. Så impulsen är då ändringen av rörelsemängden. Vilket då ger impulslagen att tar vi vad rörelsemängden är efter minus rörelsemängden före, då får vi impulsen. Så vi har egentligen två stycken samband för impuls. Det ena är då att impulsen är kraft multiplicerad med tid. Detta innebär att impulsen har samma riktning som den verkande kraften. Eftersom kraften är en vektor så blir impulsen en vektor. Och impulsen har då samma riktning som den verkande kraften. Eller så har vi sambandet att impulsen är ändring av rörelsemängd och är massan konstant, ja då är det då hastigheten som ändras. Vilket innebär att impulsen har samma riktning som hastighetsändringen. Men vi ska notera att det inte är samma som vad hastigheten var före eller efter, utan ändringen av hastigheten. Och det här ska vi då kolla närmare på i form av ett exempel. Och då har vi följande exempel. Vi tänker oss att en liten kula med massan 25 gram glider utan friktion genom ett rör med farten 5,0 meter per sekund. Röret är böjt som en kvartscirkel. Bestäm impulsen kulan får av rörkröken. Och då kan det lämpligt att rita upp en bild på det hela. Jag tänker att här har vi ett rör som då är krökt och sen har vi en viss fart på våran kula, i det här fallet med riktning uppåt, som är hastighet uppåt. Sen kommer du gå igenom den här kröken och eftersom det är då ett kvartcirkel så går kulan utåt höger med samma fart som tidigare. Men nu är då riktningen då just åt höger. Om vi ska bestämma impulsen ser vi att eftersom riktningen på hastigheten ändras så får vi en ändring av rörelsemängd. Och vi vet att ändringen av rörelsemängden är just impulsen. Så vi tar reda på, vad är då ändringen av rörelsemängden? Ja, vi vet att om vi ser till storlek, så i det här fallet så tar vi inte ut själva riktningen utan bara till storlek. Impulsen lika med ändring av rörelsemängd medför då att vi tar ut massa multiplicerat med ändring av hastigheten. Och då kan vi rita ut riktningen på hastigheten. Först hade vi uppåt. Och sen hade vi åt höger. Men vi är ute efter hastighetsändringen. Och då tar vi och ritar ut den. Så det vi markerar ut nu är då hastighetsändringen. Och det kallar vi för just för delta V. Och då är frågan, hur stor är den? Ja, delta V. Kan vi då räkna ut genom att ha en rätvinklig triangel. Och vi vet då längden av vardera katet. Vilket innebär att jag tar längden på vardera katet i kvadrat. Vilket innebär det är farten i kvadrat. Och roten nu. Två
stycken v i kvadrat ger då 2 v i kvadrat om vi summerar ihop dem. Och sen så kan vi då skriva om det här till roten ur 2 multiplicerat med våran fart. Och sen kan vi då få ut vad är impulsen sett i storlek. Genom att då tar vi massan multiplicerat med ändringen av hastigheten som då är roten ur 2 gånger vilken fart vi hade från början. Och då sätter vi massan, 25 gram, ja den ska vi förstås ha i kilogram. Så det blir 25 gånger 10 upphöjt till minus 3 kilogram multiplicerat med, och så har vi roten ur 2 multiplicerat med vilken fart vi har, 5,0 meter per sekund. Och räknar vi ut vad det här blir, så blir det ungefär 0,18 och så har vi kilogram meter per sekund. Men det vet vi att det är samma sak som 0,18 newtonsekunder. Så nu har vi fått fram storleken på impulsen. Nu måste vi ta fram riktningen. Ja, eftersom vi då har en rätvinklig triangel som till och med är likbent. Så innebär att här 90 grader, de här två vinklarna är lika stora. Vilket innebär att båda vinklarna kommer att vara 45 grader. Och då ser vi då att vi bildar vinkeln 45 grader med vilken hastighet var efter kröken. Vi kan se att impulsen är 0,18 newtonsekunder, riktas snett neråt, det ser vi här. Och bildar vinkeln 45 grader med hastigheten efter rörkröken. Så eftersom vi har en impuls så medför att vi måste ha en verkande kraft. Men varifrån kommer då kraften? Jo, den kommer från att vi har en cirkulär bana. Eftersom kulan rör sig i en kvartcirkel så rör sig en del av en cirkulär bana. Alltså måste vi ha en centripetalkraft. För att den skulle då kunna gå i den här cirkulära banan. Men vad är det då som utgör centripetalkraften? Jo, det är normalkraften från väggen. Så vilket innebär att vi kommer ha en normalkraft från väggen som är riktad in mot cirkelns centrum. Vilket då här, så vi har den kraft som verkar på kulan under en viss tid. Vilket innebär en puls. Men vi kan ju även förstås räkna ut impulsen i form av ändringen av rörelsemängd. Vilket vi då har gjort.